Och vi ska lyckas ännu bättre denna gång. Men med Robban hack i häl kan det rätt så lätt bli svårt. Men vi är rock som macho, vi sätter hårt mot hårt. Och större du har större muskler och mindre år än oss, så tänker inte vi upp, vi fortsätter att slå. Du är tuff, du är ball, du är cool, du är hård. Rakt över linen. Och Lasse spanar på i kinna. Och mig och Janne kan han aldrig finna. Lasse Kroner, Lasse Kroner, Lasse Kroner. Du är snygg, du är bra. Käkar hangar av till frukost. Du är allt en tjej vill ha. Men konstapeln med liv, här finns ingen kokosnöt. Och ingen vill ju hjälpa dig, fast du är så söt. Konstapeln med liv, Sofia. För en vecka sedan i Uppsala. Bara 3/4 före sändningen börjar teknikerna rigga utrustningen i telefonkiosken. Allt sker i sista stund för att inte röja rymmarnas position. Från telefonkiosken går signalen vidare till länkbussen som via satellit skickar bilden vidare till Martin i studion. Anna Bok på en helt annan plats i stan. Ska jag köra allt här? Samtidigt börjar det dra ihop sig vid telefonkiosken. Nu är det game on snart då. Game on är det minsta man kan säga. Game on är det minsta man kan säga. Jag behåller den här nyckeln. Som jag har sagt hela veckan. Jag ska ta dem och checka upp dem. Nu kan det hända att det liksom är kvar. 1, 2, 1, 2. Hör ni mig nu? Okej, 45 sekunder kvar. När direktsändningen drar igång lyfter helikoptern som sen följer spårhundsbilen under hela jakten. För att i bästa fall skicka hem ljud och bild till Martin Timell i studion. Spänningen stiger. Ska spårhunden hinna fram eller inte? Har vi noterat att de har ganska olika matvanor? Breakfast in bed, det är inte varje då. Hej. Hej på dig. Levande ljus som vi är. Romantiskt. Jallo Heavy intar ofta sin näring på så kallade snabbmatställen. Nu blir det att medan Gustav och Stefan försöker följa kostcirkeln.
Folk tror att vi ska norrut, men vi ska söderut. Gustav och Stefan planerar sin rymning in i minsta detalj, varför de oftast lyckas hålla sig undan från spårhunden. Jalle och Heavy har en helt annan taktik, men lyckas ändå. Vi måste försöka springa lite mera och gömma oss lite mera, men just nu vill vi bara ha... Just det. Ja, det ena paret fungerar som ni ser närmast som en schackdator. Jo, jag sitter här och kollar på en alternativ flygplan. Vi kunde åka pendeltåg upp till Handen och därifrån kanske ta en taxi. Det andra paret, mer som en slumpgenerator. Men vi har en plan. Ja, för imorgon. Ja, för imorgon, men sen har vi ingen plan, vi lovar. Låt oss nu titta lite närmare på hur våra rymmare väljer att förflytta sig. Och ni vet förutsättningarna. Det gäller att till varje pris hålla sig undan från spårhund och spaningsledning. Jag har utarbetat en ny modell för den här veckan. Och det är en kombination av, som jag sa tidigare, taxi och cykel. Vilket gör att vi förmodligen är spårlöst försvunna mest hela dagen. Om spårhunden ligger och väntar vid busshållplatsen i någon stad, hoppa då av ett par hundra meter före och gå istället. Medan Gustav och Stefan lägger sin tid på tidskrävande förflyttningar, lägger Jalle och Heavy hellre sin tid på... Fel storlek på hjärnklubban. Här har vi Dalarnas svar på Jurassic Park. Det är en röd Volvo för följ oss. Vi vet att det är dem, vi vet att... Jag måste flyga hem. De där inne nu? Ja, jag såg en nära blåa bin. Bakom. Hon är överallt. Ja, det. Skit i Sofia. Ja, nu... Har du kört med honom? Nej. Nu! Ska vi för första gången på 4 veckor köpa nya kalsonger? Nu har vi bytt kalsonger. Nu har vi bytt kalsonger redan. Nu har vi bytt kalsonger. Ja, nu sitter vi här på vårt hotellrum i Kalmar och bara myser och har lämnat ett meddelande till Robert Aschberg. Och... Ja, vi ska fortsätta imorgon med ny kraft och ny energi. Jalle och Heavy klarar sig på Alnön i Sundsvall och tar hem bilarna och storkovan. Nytt par ute i landet denna vecka, gentlemannarymmarna Gustav Uren och Stefan Dick. Och sen rakt ut i Sundsvall. Och nu står de alltså beredda någonstans i Sverige. Här har vi Stefan och Gustav, vi har Jalle och Heavy ute där och vi har spårhunden Claire, vi har Sofia, någonstans är där folkmyllret. Ni märker att det är lite kanske klassskillnad på rymmarparen sådär. Här i soffan har vi nya rymmarpar, det är Petra och det är Julia och så har vi Tobbe och Tony där som väntar på att få ge sig ut. Och besökten födda på Lidingö, det kanske syns på deras utstyrsel. Gustav och Stefan, hej! Tjenare! Hej! Hej! Ni står där i smoking och majblommor. Tja! Ja visst, vi ska på fest sen. Ja, vi får väl se vad den festen kommer att innebära. Okej, det är lite kul att ni står där i smoking liksom. Det är klass på skiten, det tycker jag om. Ja. Det kom som dagen till ära att kamma sig med en elvisp. vi har... Ni ser lite slitna ut. Jag är lite hungrig. Ja, de är en smörgås. Du kanske kan äta när ni inte är i bild. Okej då. Ja, tack snälla. Jag kastar iväg den här, Martin. Ja, det gör du som du vill. Jo, tack. Du sa just att de befinner sig på hemmaplan. Och det kan ju säga att det är lite motigt. Jag har försökt satt på mig en dalahästtröja här. Jag vet inte om det hjälper till. Men om ni tittar här. Jag har hittat den första telefonkiosken. Och jag kan säga att det är en lojal befolkning. Det är lite